Då fick jag en väldigt bra fråga. Jag minns inte vem som ställde den. Jag kommer på det i natt när jag inte kan sova. Men just nu kommer jag inte ihåg den. Om jag fick vara en annan författare för en dag, vem hade jag valt och varför? Och det är en jättebra fråga. Svaret är att jag skulle aldrig välja att vara någon annan. För jag tror att jag har tendens att kasta bort lite för mycket energi på onödiga saker. Ska jag tänka så? Det är så overkligt. Den typen av jobb får jag göra i mitt skrivande eller på scenen istället. Om jag absolut skulle vara tvungen att välja en annan författare så hade det blivit Astrid Lindgren. Och då skulle jag bara känna mig för ångest och dåligt att jag inte är not worthy, not worth, som då på svenska betyder inte värdig, inte värdig.